Vi har ett litet tema i våra sändningar som vi har döpt till Mamma och jag. Vi försöker spegla en ofta känd mamma genom sitt barn. Och i det här fallet vet jag inte vem som är mest känd, men ni är i alla fall väldigt välkomna. Annika och Happy Jankell. Tack så mycket. Tack. Så är det väl, fast ni är det på olika, i olika branscher. Ja, men jag tror du. Jag identifierar mig inte som så känd. Tävlingen. Nej, herregud. Tävlar ni? Nej, inte. Jag skojar. Det är väl en generationsfråga kan man väl också säga. Men det är så här för dem som då... du är en kollega till mig och har varit på TV4 länge. Du har gjort en massa olika saker. Radion och Melodifestivalen, Annika. Mm. Och Happy är skådespelare. Mm. Och har varit med bland annat i en film. Jag tänkte vi skulle titta först. För i den filmen är du så lik din mamma. Det är nämligen filmen om Ted Gärdestad. Ja. Jaha, följde du pladask eller? Han har ju ganska fina ögon i alla fall. De är väldigt blå. Öppen, klar blick. Det är fint. Han är ingen häst, sus. Säg inte det. Ja, var står du politiskt då? De har väl inte varit så snälla mot dig på vänsterkanten direkt? Här är vi alla röda. Nej, jag vet inte om jag kan säga att jag är vänster. Fast pappa är väl inte röd, han är folkpartist då, tyvärr. Och som Gunnar Ekelöf skriver, jag är varken eller. Och Lotta är kommunist, enkom för att reta mig. Kyss mig i arslet! Så hennes övertygelse absolut ingenting med dig att göra. Men jag förstår det finns väl inte en så ödmjuk person på hela jorden som Povel Ram. Jo, tjenare! Gör det inte. Ja, där såg man dig lite skymta förbi, men visst är ni lika. Det kan man ju se så här också. Ja, det har du fått höra. Ja, men det får jag höra nästan varje dag, skulle jag säga. Mer och mer, ju äldre jag blir. Men jag tar det som en stor komplimang. Jag tror min mamma... Snällt, ja, snällt. Min mamma är väldigt vacker. Och åldras jag som henne så är jag tacksam. Du, den här filmen, Ted Gärdestad, det är ju någonting... Då sa du plötsligt, men inte visste jag att du hade träffat Ted. Nej, det visste jag faktiskt. Nej, mamma. Så det ni har inte berättat allt för varandra, för det nej, har du, Annika. Det har vi verkligen inte. Men gjort. Det kan jag tänka mig en sån sak då inför den inspelningen, Ted för kärlekens skull, att du tyckte att det var en sån självklarhet att du hade berättat det för mig. Mm. Därför kanske du tänkte att du... Ja, men jag har absolut inte koll på allt jag berättar. Jag tycker jag berättar mycket, men det är klart att det finns luckor, såklart. Jag har ju levt nästan dubbelt så länge. Mm. Men däremot så jag träffade honom. Ja, men det var en upplevelse. För jag beundrade honom väldigt mycket när jag var ung. Och så hade jag en kompis som var otroligt kär i honom. Och så mötte vi honom. Men då var han Opasani. Det här var under Bhagwan-tiden. Mm. Så att han hade kommit tillbaka från USA. Så att det var inte riktigt den... Jag ska säga Ted, men vi gick på ett av hans diskon där han var DJ. Nu får du höra här. Ja, alla var rödklädda utom jag och min kompis. Men du tar igen det idag. Ja, jag tar igen det idag. Och sen är det ju så att du har ju fått, ni är ju, vad ska man säga, inte en trekant kanske man inte ska säga, men en triangel, eller vad ska man säga, en trojka. Vilka är det i trojkan då? Ja, men det är ju jag och mamma och självklart min stora syster Felice. Felice, som också har valt skådespelaryrket. Vi har en bild på er här. Här ser man att ni har väldigt kul. Mm. Jag känner ju er, jag vet ju att ni har det. Ja. Det är väldigt härlig stämning mellan er. Mm. Men däremot så är det ju så att alla familjer har ju sina saker att tampas med. Och det har inte alltid varit lätt med pappa Torsten Flink. Nej, verkligen. För det har också stört, kan man säga att det har stört barndomen eller det vanliga vardagslivet? Ja, alltså både och. Det är klart att pappa har ju varit väldigt, vad ska jag säga, närvarande i sin frånvaro under hela min uppväxt och även idag. Men jag har haft världens mest fantastiska uppväxt och mamma som har fått vara både mamma och pappa många gånger. Eller så räcker det med kvinnan, en supermamma helt enkelt. Kan du, om jag bara får stoppa det, närvarande i sin frånvaro, hur då? Ja, men, han är ju en känd person. För, alltså, människor pratar, människor gillar att höra, är nyfikna, hur är det med pappa, är det bra med pappa nu? Mm. De där frågorna har jag fått höra sen jag var jätteliten, så han gör sig ju ständigt påmind. Eller så läser man någonting i tidningen och blir ledsen för det när man är på skolgården. Och... Hur har du gjort då? Mamma har, du har ju varit helt fantastisk där, att du har skyddat mig och Felice från allt det där och förklarat för oss också för att du själv är
journalist och vet hur det fungerar med stora överdrifter i rubriker. Och... Så jag tror att vi alltid har haft en ganska humoristisk syn på det. Och det kan ju också vara någon form av självförsvarsmekanism. Men vi har alltid liksom kunnat hitta någonstans humorn och skratten i de mest svarta och jobbiga perioderna. Det har varit en del absurda naturligtvis händelser som du har nästan varit tvungen att skratta åt ibland, kan jag tänka mig. Jo, men det är ett förhållningssätt, absolut. När det är som svårast eller jobbigast så är det klart att man... genom skratt så är det inte så att man tar bort det jobbiga, men på något sätt så att har man en slags svart humor så är det klart att det finns tillfällen när vi kan faktiskt välja att skratta lite åt det. Mm. För att det ska bli lite lättare. Det är ett sätt att förhålla sig. Det är nog jätteviktigt också vem man än är. Det behöver inte handla om att man har en känd pappa som inte gör alla rätt. Att ha den där distansen till sitt liv, det är nog superviktigt. Men sen också att prata. För det är ju viktigt att man inte sopar under mattan när man går igenom. Jag tänker det har ju varit sådana här tillfällen. Torsten Flink har ju varit här ganska många gånger och berättat om hur han har sabbat för sig själv i sitt liv. Och då tänker jag att du har ju då skyddat barnen från löpsedlar, har du berättat ibland. Mm. Men hur gör man det? De kan ju vara över hela stan. Ja, det är klart att det går ju inte. Men alltså, det beror på, ju mindre barnet är, desto lättare är det att skydda såklart. Sen börjar barnet bli läskunnigt och då, ja, men jag ryckte ut. Jag gjorde så gott jag kunde. Jag kunde sådär, jag hade min lilla, sådär, mina vänner som ringde så här. Torsten är på löpsedeln och jag kanske satt på jobb och hur jag kunde bara kasta mig iväg i en taxi till skolan för att på sätt, nu går vi liksom och hämta och liksom inte gå förbi den kiosken eller där löpsedlarna hänger. Alltså det kan ju låta helt så absurt, men som mamma så gör man ju sitt yttersta för att skydda sina barn oavsett vad det handlar om. Så att det är klart att fullt skydd kan man ju aldrig ge såklart, men man kan i alla fall göra sitt bästa. Men sen har jag som också har följt dig och er lite grann genom livet sett att du är väldigt bra på att inte, jag kan tänka mig att du har kunnat bli rasande och arg när de här sakerna har hänt, men du har inte låtit det påverka barnen. Du har inte berättat sådana saker för barnen. Nej. Du har behållit det för själv. Ja, det har varit som två världar på något sätt. Det har varit viktigt och vi har ju haft vår lilla värld som har varit fantastisk. Så känner jag i alla fall. Som har varit väldigt trygg och väldigt sådär, våra regler och våra rutiner och vårt vardagsliv. Sen är det klart att det yttre då, som kommer utifrån i form av löpsedlar, i form av utryckningar på olika sätt. Så det är klart att jag har inte varit själv. Jag har ju haft ett bra socialt nätverk som faktiskt jag också tänker det är lätt att prata mycket illa om den förälder som hela tiden sabbar man har byggt upp. Men det har du aldrig gjort. Men det är ett val. Jag har aldrig, och jag gör det fortfarande inte, för att nu pratar vi om en person som har drabbats av en sjukdom. En väldigt vacker själ som har gått lite vilse. Men hur, jag frågar dig här, har det varit viktigt att inte din mamma har pratat? För det är inte helt enkelt att inte låta... Nej. Ja, men verkligen. Men så är det ju det här vi pratade om, det här med att skydda sina barn. Barn är ju också mycket smartare än vad många vuxna kan tro. Det här klassiska, man stänger dörren, barnet kommer ut i vardagsrummet. Nej, mamma och pappa diskuterar bara. Det är liksom för många uppväxter ser faktiskt ut så att man har föräldrar som bråkar. Och det är klart att det har ju inte gått att undgå. Det har ju varit mycket bråk. Så. Men det har varit jätteviktigt för mig att mamma, eller jag vet att mamma älskar pappa. En väldigt kärleksfull relation. Och det är ju fantastiskt. Och jag älskar också honom. Det finns väldigt mycket kärlek i hela vår familj. Och det är ju det vackraste som finns. Sen så kan du ju få lite törnar. Sen har du valt att gå i din pappas fotspår. Båda ni två har gjort det. Ja. Det blev inte journalister som mamma, utan ni valde skådespeleri. Ja, men precis. Sen kan jag tycka att det finns vissa likheter, det här med att berätta en historia. Som du också gör varje dag, och du och jag. Så det är väl det här berättandet och nyfikenheten på andra människor. Sen skulle jag... Absolut, jag kan komma ihåg när jag och min syster
var med pappa på hans där teater Plaza och även Dramaten och fick följa med. Och det var ju en helt fantastisk värld, så absolut så föddes mitt intresse och min liksom stora nyfikenhet inför skådespeleriet tack vare honom, måste jag ändå säga. Nu blev han väldigt närvarande fast han är frånvarande igen. Exakt. Men om vi koncentrerar oss på dig, du har varit också väldigt öppen med din sårbarhet, har jag tänkt, när man har läst det du skriver själv. Mm. För det har du kontroll över, i alla fall det du skriver. Ja, jo, absolut. Att du inte alltid har mått bra. Nej, jag har alltid haft väldigt mycket ångest och det är ju ärfligt och jag har haft det sedan jag var liten och jag tycker att det är viktigt, herregud, som det pratas väldigt mycket om sociala medier. Det kan väl inte pratas för lite om det heller kanske, men att man, om man visar en härlig och positiv bild utåt, att människor är ju både... har ju alla spektrum i sig. Har du varit orolig? Den här känsliga själen? Ja, två känsliga, vackra själar. Felice också. Ja, Felice också. Ni är väldigt lika och olika såklart. Men inte till den grad. För det finns också en extremt stark happy. Så det är också det är två. Och det är som att jag... på något sätt känner Happy så pass väl att jag... Det är klart att varje mamma som har ett barn som inte mår bra i perioder mår inte bra. Man mår inte bra om ens ungar inte mår bra. Men däremot så den starka, trygga, fantastiska andra sidan, den är ännu starkare. Och den har du liksom svaga tillit till, låter det som. Ja, det skulle jag säga, absolut. Mm. Ja, och min ångest och mitt mörker, jag tror inte att det någonsin har dominerat min personlighet. Nej. Jag är väldigt positiv, jag är väldigt glad och jag älskar livet. Happy, du måste ju nästan vara. Jag är ju så illa tvingad till det nästan. Men där har ju mamma varit, om jag tänker på min barndom, då min stora syster av Felice, hon hade väldigt mycket ångest och gick på BUP-samtal och så när hon var liten. Och där fick jag vara den starka. Och sen så kanske jag har tagit igen mamma i vuxen ålder. Att jag kanske har behövt det mer de senaste åren. Mm. Och när jag var liten så var jag extremt stark och glad. Redig. Du tog den rollen kanske? Hon tog den rollen. Ja, och så är det nog som vi sa, eftersom att vi tre är så nära... Då blir det någonstans att man måste liksom dela ut vissa roller. Okej, hon blev den svaga nu, då måste jag vara starkare. När är du svag då, som mamma? Kan du vara det med, eller är du på andra ställen? Jag är nog en ganska psykiskt stabil. Jag har inte brottats med så mycket ångest och sånt där. Men däremot så har det varit viktigt att visa er... Nej, alltså jag är inte bara den där glada, bullbakande mamman, utan att jag, i och med att vi är som du säger, vi är så himla nära, så att jag har aldrig sett ett problem att blotta sårbarhet eller blotta om jag är ledsen eller om det händer. Det har varit väldigt organiskt i vår lilla klan. Kan du känna dig orolig när mamma är ledsen? Ja, jätte. Ja, okej. Okay. Jätte, men jag är orolig med mamma varje dag. Jag skulle säga att idag är jag nästan mer din mamma. Ja, men ni har ju knäppat det där ju. Men bara att mamma är på en middag så måste hon smsa när hon har kommit hem och jag kan swisha pengar till taxi för att du tycker att det är onödigt att ta taxi klockan 9 på kvällen. Alltså det här har gått överstyr. Ska vi inte tala ut om det? Nej, men jag är orolig över mamma hela tiden. Ja. För att skulle inte jag ha mamma så skulle jag inte ha någonting. Så att... Hur tar du det? Jag blir otroligt rörd samtidigt som jag blir tonåringen som säger till båda, ni håller ju på båda två. Ja. Och jag har så mycket samtal om jag bara går på en bio och så kommer jag ut, vad är det? Vad har hänt? Mår du bra? Du talade inte om att du skulle gå på bio. Nej, exakt. Så jag känner mig så här helt bevakad. Det är väl inte helt men det är ju så otroligt gulligt. Det är som att det är lite så här omkastade roller nu. Och samtidigt så är det ju så att du kommer klara det jättebra. Ja. Jag? Ja. Jag kommer klara mig. Utan mamma också. Jag menar inte så, men jag menar, man måste ju säga att man klarar sig själv till sig. Man måste klippa navelsträngen. Den här människan, jag menar det, inte någon annan. Nej, men så, men du är ju så självständig. Du har ju liksom varit tidig. Du är ju så här 7 veckor för tidigt född och blivit en sån där survivor. Ja. Och klarar dig själv i alla led. Så att jag nu kommer en till liten person att födas här i den här
En till flocken. Ja. Det är underbart. Ja. Felice väntar barn och ska ha barn snart. Ja, snart om några veckor bara. Ja. Här sitter två hysteriska. Ja, ni följer det. Ja, verkligen. Ja, då kommer ni lägga i allting då bara. Nej, men alltså det är ju, det, fortfarande är det ju helt abstrakt. Alltså det är svårt att ta in på riktigt. Men däremot så är det ju, märker man ju att man börjar... Du har ju en sån här graviditetsapp, har du inte det? Jo, varje morgon. Det första jag gör... Varje morgon, innan jag ens har hittat mina läsbriller så bara får jag upp den och bara... Okej, 35 plus 2. Och så bara, hur mår barnet, hur mår mamman, hur mår partnern? Och så tror jag att jag är partnern. Nej. Kan man bry sig för mycket, komma för nära som förälder? Jag tror överhuvudtaget att man ska vara försiktig med det här. Att när man står varandra så himla nära... så tror jag att man kan kränka varandras integritetsgränser. Det där är något man alltid får tänka på. Det är därför jag tror att i familjer så finns det alltid... Det är sällan det är helt enkelt, alltså i relationerna. Och det tror jag ibland handlar just om att den man älskar, agar man, finns ett gammalt ordspråk som heter. Och det är just för att man kan tycka sig ha rätten att kliva in innanför de här personliga integritetsgränserna. Men då får man bara liksom backa lite grann. Jag tror egentligen inte att... Jag tror att det är positivt att vara nära. Men jag tror också att man måste ge varandra space. Bråkar ni? Ja, jättemycket. Ja. Väldigt mycket. Men det på något sätt kan jag känna till exempel i min relation till mina vänner eller framförallt till min pojkvän att jag får så mycket utlopp för bråken hos mamma. Så du bråkar inte hemma? Så att jag behöver inte bråka i mitt hem. Och det är ju alltså ditt positivt. Andra hem? Ja, inte men, mitt. Ja, nej. Men nu har hon ett nytt, ja, eget visst, hem. Jag har ju ett eget hem. Så det, sen herregud, jag tror att det är bra att bråka lite. Men man bråkar väl med dem man vet att man har kvar, ja, på något vis. Så kan man vara trevlig. Hur skulle du beskriva Happy? Jag skulle beskriva henne som en... bra fråga. Nej, men det är ju en otroligt klok, varm, rolig, stabil. Och jag tycker ju det här att är man bra på att blotta sin sårbarhet, då betyder det att man är en ganska stark person. Det är ju det som är styrka, tycker jag. Så jag ser ju dig som en otroligt stark, fin, medmänsklig. Du är otroligt medmänsklig. Hon åkte till Indien och jobbade med små barn och var efter gymnasiet direkt. Mm. Ute på indiska landsbygden. Du har alltid haft ett patos som jag beundrar. Ja, fint. Jag lär mig mycket av mina barn. Ja, vad skulle du säga om mamma då? Är ni lika? Jag skulle säga att vi på ett sätt är vi otroligt lika, men sen är vi också väldigt, väldigt olika. Men mamma skulle jag säga är... Vår största likhet är väl vår nyfikenhet och öppenhet inför att lära sig nya saker. Och, jag skulle säga att vi båda är väldigt varmhjärtade. Vi vill väl. Sen vår största olikhet är kanske att jag kan nog vara lite argare. Jag är nog lite bättre på att sätta ner foten. När jag sa, bättre på att sätta gränser? Ja, bättre på att sätta gränser. Och det, nu menar jag inte att jag går runt och är sur och arg, verkligen inte. Men just det där som du sa nu, sätta gränser, det var väl lite det jag menade. Som jag nästan... Du tycker att jag är dålig på det? Det är, ja, det du vill säga? Det är mer det jag vill åt. För nu skulle du ju säga något om mamma. Nu skulle jag säga något om mamma, precis. Men det var det jag skulle säga i vår största olikhet. Att om det är någon egenskap jag skulle vilja ge dig... Men det kanske också är en 90-talist-grej att vi så här, sätter ner foten och säger stopp. Ja, det tror jag. Men mamma är otroligt nyfiken, hög integritet, allmänbildad. Jag tror att det är lätt att tro att mamma, för du har jobbat mycket underhållningsprogram, att du är så här latchlajban, det är kul och det är lite glattigt. Men alltså, det finns ingen som är smartare än vad du är. Om jag fick lite av mammas allmänbildning så hade jag varit lycklig. Ja, men så är det. Härligt. Slutord, för vi måste tyvärr sluta. Man kan sitta länge med er två. Jo, ni får komma med Flisa nästa gång. Ja, och lilla bebisen. Tack för att ni kom båda två. Tack snälla. Tack. Kul.